Att ditt hat. Och då när jag ser den här skylten, nu brukar vi normalt inte bemöta motdemonstranter, men jag kommer osökt in då på min kompis. Så jag vill bemöta det faktiskt, göra ett undantag idag. Det som drivs, vi drivs alltså inte av hat, om nu någon tror det. I alla fall inte hat till vårt folk, till vår kultur och till vårt älskade fosterland. Det drivs av en stark fosterlandskärlek, en stark kärlek till vårt folk och en stark kärlek till vår kultur. Vi vill försöka hitta våra rötter igen. Vi vill inte ha denna mångkulturens välsignelser. Och vi som har prövat på det, vi säger till Bengt Westerberg och dylika personer som har suttit och påtvingat svenska folket, mer eller mindre våldtagit oss med sina speciella åsikter. Tvingat oss att bo i dessa mångkulturella samhällen. Vi säger till Bengt Westerberg och kompani, flytta ut till dessa förortsgetton och bo minst 10 år där innan ni överhuvudtaget fäller en till vårt fosterland. Och jag vill säga en sak till er, ni som sitter här och har andra åsikter, ni som inte har några åsikter alls, det är inte ni som har andra åsikter som är de värsta, utan det är de likgiltiga människorna. Och vi försöker väcka de likgiltiga människorna. Ni måste ta ställning och kämpa för vårt fosterland innan det går under. Och som jag har tidigare talan påpeka här, så är vi emot en anslutning till EU. Och därför, det största skälet, det är att den dag vår riksdag, vårt parlament tar ett beslut att vi ska ansluta oss till EU. Den dagen är det sista självständiga beslut som den riksdagen tar. Och vår grundlag säger att svenska folket ska styras av valda representanter av svenska folket. Men går vi med i EU så kommer vi att styras ifrån Bryssel och det blir inga svenskar som styr. Vad gör 4 röster i EUs parlament? EUs parlament är inte beslutande. Kom det ihåg, det är endast rådgivande till skillnad mot Sveriges riksdag som faktiskt är beslutande. Sen har vi frågan om vår familjepolitik. Och jag vill citera då föregående talare att vi vill värna om familjen och ge en verklig valfrihet till familjerna, inte som det är idag att man tvingar folk mot sin vilja ut att förvärvsarbeta. Vi har ofta fått höra det att vi vill tvinga kvinnorna tillbaks till kastrullerna, men jag vill faktiskt vända på det och säga, vad har denna hittillsvarande politik fört med sig? Jo, splittring av familjerna, splittring av vår nation. Att unga vänder sig mot gamla och gamla mot unga. Män mot kvinnor och kvinnor mot män. Det är inte ett sånt samhälle vi ska ha. Vi ska arbeta tillsammans för en stark folkgemenskap. Och bygga upp det här landet och hitta våra gemensamma rötter.